Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag ska vi testa om vi har hjälp av AI i garaget. AI är ju en förkortning på artificiell intelligens och det pratas om detta precis överallt. Var man än är så pratas det om AI i nyheterna, i tidningar, på Facebook, precis överallt. Och har vi hjälp av det i garaget? Jag tänkte att vi skulle ta och testa det idag. Ja, då ska jag ringa upp AI-assistenten här. Tja, hur är läget idag? Hej, det är bra, tack. Hur är det med dig? Det är jättebra. Jag tänkte att du skulle hjälpa mig att spela in en YouTube-video idag. Det låter spännande. Vad ska videon handla om? Vi ska göra steg för steg hur man byter ett hjul på en bil. Absolut. Vi börjar med steg 1. Steg 1, förberedelser och säkerhet. Stanna bilen på en plan yta och sätt på handbromsen. Använd hjulstoppar för att förhindra att bilen rullar. Ta fram domkraft, fälgkors och reservdäck. Okej, vänta tills jag har gjort det. Så, vi har ju bilen på en plan yta, vi har tagit fram domkraft, fälgkors har jag ingenting men vi får nöja oss med ett sparkskaft här. Så kör vi nästa steg här. Jag har plockat fram allting som behövs. Vad är nästa steg? Nästa steg är att lossa hjulmuttrarna lite grann medan bilen fortfarande står på marken. Då gör vi det. Så nu har vi lossat hjulmuttrarna lite granna och jag tänkte jag skulle passa på att fråga varför gör vi det? För jag har ju ingen aning, jag har ju aldrig bytt ett hjul innan. Jag har ju hjälp av AI här nu för att göra det. Jag har lossat hjulmuttrarna lite granna, men varför ska jag lossa dem lite granna? Att lossa hjulmuttrarna lite grann medan bilen fortfarande står på marken gör det lättare att ta bort dem helt när du lyfter upp bilen med domkraften. Okej, tack så jättemycket. Då kör vi steg nummer 2. Bra jobbat. Steg nummer 2 är att använda domkraften för att lyfta upp bilen tills hjulet är i luften. Ja, vi ska lyfta upp domkraften tills hjulet står i luften. Men jag har ingen aning om vart vi ska sätta domkraften så vi frågar det med. Vart ska jag sätta domkraften någonstans? Du ska placera domkraften under bilens lyftpunkter som vanligtvis är markerade på undersidan av bilen. Då gör vi det. Ja, då har vi hissat upp bilen och så kör vi vidare med nästa steg här. Nu är bilen upphissad, så vad gör jag härnäst? Nu kan du ta bort hjulmuttrarna helt och ta av hjulet. Det gör som man säger. Det var ju väldigt smart att lossa på muttrarna när bilen var nedsänkt. Slipper hjulet rulla omkring. Sådär, då har vi med hjälp av AI fått av hjulet här nu eller? Vi kör vidare.
Jag har precis fått av hjulet här nu. Hur ska jag göra här i nästa steg? Nu kan du placera reservdäcket på hjulbultarna och skruva på hjulmuttrarna för hand så långt det går. Tack så mycket, det ska jag göra. Förresten, nu är du med i en YouTube-video. Vad tycker du om det? Det låter fantastiskt. Jag är glad att vara en del av din YouTube-video. Lycka till med inspelningen. Ja, helt sjukt. Vi sätter på hjulet här och så gör vi precis som han säger. Han heter Jarvis, förresten om det är någon som undrar. Så vi ska sätta på hjulmuttrarna här så långt det går. Så, påskruvade så långt det går. Jag har lyckats få på hjulet här nu och så har jag skruvat åt muttrarna så långt det går. Vad gör jag härnäst? Nu är det dags att sänka ner bilen försiktigt med domkraften tills däcket nuddar marken. Vi ska sänka försiktigt tills däcket nuddar marken, sa han. Vi ska inte sänka ner bilen, där nuddar det. Så, nu nuddar däcket marken. Vad gör jag nu? Dra åt hjulmuttrarna ordentligt med fälgkorset. Mutter i ett korsmönster. Det innebär att du drar åt en mutter, hoppar över en bredvid och fortsätter så tills alla är ordentligt åtdragna. Varför ska jag dra muttrarna i ett korsmönster? Att dra åt hjulmuttrarna i ett korsmönster säkerställer att hjulet fästs jämnt mot navet på bilen. Det minskar risken för ojämn belastning och säkerställer en säker montering. Hur hårt ska jag dra hjulmuttrarna? Du ska dra åt hjulmuttrarna så att de är ordentligt åtdragna och hjulet sitter säkert på plats. Använd fälgkorset för att ge en jämn och stadig åtdragning. Då gör vi det. Jag har gjort det. Jag har dragit åt hjulmuttrarna nu, men ska man inte dra detta med en momentnyckel? Ja, för optimal säkerhet och för att undvika överdriven åtdragning rekommenderas det att använda en momentnyckel. Det säkerställer att hjulmuttrarna dras åt med korrekt åtdragningsmoment enligt tillverkarens specifikationer för din bilmodell. Tack så mycket. Vad är nästa steg? Du är välkommen. Nästa steg är att kontrollera lufttrycket i däcket och se till att det är korrekt enligt fordonets specifikationer. Vi ska kontrollera lufttrycket också. Då har vi kikat i instruktionsboken och kollat hur mycket lufttryck vi ska ha i här. Känns rätt. Så, nu har jag kontrollerat lufttrycket i däcket. Vad gör jag nu? Nu är det klart och du kan plocka ihop alla verktyg och städa upp arbetsområdet. Glöm inte att lägga tillbaka domkraften och det gamla hjulet i bagageutrymmet. Tack så mycket. Du glömde nog säga att jag ska ta ner domkraften och sänka bilen, va? Absolut, det är viktigt att du sänker ner bilen med domkraften och tar bort den när du är klar med hjulbytet. Tack för påminnelsen.
Det var så lite. Nu är min YouTube-video färdig. Vill du säga hej då till de som tittar? Hej då, tack för att ni tittade. Ja, tack för att ni tittade. Ja, med det sagt så har vi ju faktiskt med hjälp av AI här nu fått av hjulet och fått på hjulet och på ett helt korrekt sätt. Han var ju väldigt noggrann med alla momenten. Han glömde ju dock säga att vi skulle sänka ner domkraften, men han räknade nog med att vi skulle lista ut det själva. Men han bad ändå om ursäkt för han glömde att säga det. Och detta är ju helt galet. Och vi kommer spinna vidare på detta lite och se hur långt vi kan dra där. Hur mycket kan den här AI-assistenten egentligen göra i verkstaden? Kan vi ta och slänga våra gamla verkstadshandböcker och vi tittar i, har han dem redan i huvudet? Det återstår att se i kommande avsnitt här. Och förresten så har vi aktiverat medlemskap här nu på YouTube. Och det är ett medlemskap man betalar för att hjälpa till och supporta kanalen. Så om du vill får du jättegärna bli medlem här på kanalen och supporta. De fördelar du får är att jag försöker i största möjliga mån svara på era kommentarer allra först. Och vilka frågor ni har att ställa. Och ni kära supportrar på Patreon blir det ingen som helst skillnad för. Är ni en patron idag så finns det ingen som helst anledning till att bli medlem på YouTube om ni inte vill supporta lite extra även där. Så att medlemmarna på YouTube får inga fördelar gentemot er på Patreon. Och alla videos släpps mycket tidigare för medlemmar och er patroner. Som just nu till exempel när den här videon spelas in så har vi nog 6 videos som finns att se på medlemskapet och på Patreon. Men det kommer för er allihopa på YouTube också. Tack för att ni har kollat, så syns vi i nästa video igen. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, bor det en viking med chefnyckel i hand. Vi följer med när han trimmar upp en get och kopplar vakuum på en lada från Tibet. Mackans garage, lagar gonstalsen på Siv. Mackans garage.